Hej allihopa! Nu så har det äntligen blivit dags att dra vinnarna i min giveaway som jag hade för att fira 1000 prenumeranter. Och i den giveawayen kunde man vinna 3 olika kits, så jag har 3 vinnare. Och vinnaren av det första kittet är Johanna Tellin. Sen har vi vinnaren av kit nummer 2 och det är Lovisa Land. Och till sist så har vi vinnaren av kit nummer 3 och det är Josefin Skoglund. Så grattis till er, jag kommer skicka ut meddelanden till er här på YouTube och då vill jag att ni skickar mig era adresser så att jag kan skicka priserna till er så fort som möjligt. Och sen är det ju så att svarar ni inte inom 48 timmar så går tyvärr priset till någon annan. Så jag håller tummarna för att ni hinner se mitt meddelande innan det har gått 48 timmar, för tyvärr så måste det vara så, för ibland är det sådana som inte svarar alls och då står man där utan en vinnare liksom. Så jag hoppas verkligen att ni hinner se meddelanden eller den här videon i tid så att ni hinner få era priser. Men ja, grattis till er i alla fall och till er som inte vann så kommer det komma fler giveaways i framtiden. Så tack så jättemycket till alla er som vill vara med i den här giveawayen och tack för att ni prenumererar på mig. Det betyder jättemycket. Ni får ha det så jättebra och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!